Räkna summan k lika med 1 till 3 för 2k plus 1. Det här handlar ju faktiskt bara om att förstå vad den här summasymbolen innebär. Och den innebär följande. Så k lika med 1 till 3, 2k plus 1. Det betyder att vi ska beräkna det här uttrycket och summera uttryckets värde för k-värden mellan 1 till 3, det vill säga 1, 2 och 3. Och för k lika med 1 så har vi ju 2 gånger 1 plus 1. Det här är det första k-värdet, k lika med 1. Sen så går k vidare och blir 2, så nu kommer k vara 2. Och då kommer jag få 2 gånger 2 plus 1. Och sen det sista, sen slutar vi. Vi är framme vid k lika med 3, den toppen här. Och här har vi då 2 gånger 3 plus 1. Och sen så får vi beräkna dem. 2 gånger 1 plus 1, det är ju 3. Plus 2 gånger 2 är 4, plus 1 är 5. 2 gånger 3 är 6, plus 1 det är 7. Och så summerar vi de här. Och det blir 15. Så rätt svar är 15.